31 eller 20. Simon mäter sin puls och räknade till 96. Pulsslag på 1,5 minuter. Ungefär hur många slag slår Simon puls på en minut? Så har vi, ja där då. Så har vi 1,5 minuter. Och det är 96. Så om vi kan slag. Så har vi, om vi dividerar den med 1,5. Dividerar här 1,5. Så har vi en minut. Är lika med en annan. Det är 60 dividerat med 1,5. Det är 64. Ungefär 64 då. 64 slag på en minut. Ska vi titta på B. Ser B då. En timme. Ser vi 60 minuter. En timme. Ser vi 64 multiplicerar med 60. Det ser med 60 där. Så har vi 3840. Så det är lika med 3840. Eller ungefär kanske 3800 slag då. Sen C. Ett dyn. Så ett dyn är 60 multiplicerat med den timme, så vi har 24. 60 multiplicerat med 24, det är 1440 minuter. Så har vi 1440 minuter, multiplicerat med 60, nej, inte med 60. 64 ska det vara. Så får vi 64 multiplicerat med 1440. Så har vi 92160. Eller ungefär 92000 slag. Varande. Sen D. Vi har det där ett år. Oj, oj, oj. Ett år. Samma sak som 60 multiplicerar med 24. Multiplicerar med 365. 60 där. Så. 60 multiplicerar med 24. Multiplicerar med 365 dagar på ett år. 525. 1600. Ja, så har vi 525600 multiplicerat med 64. Så får vi multiplicerat med 64. Så får vi 33 miljoner. Den exakta är 33 miljoner 638400. Eller kanske ungefär 34 miljoner. Hoppas jag. Slag.